Och så ska vi till Skärholmen, Stockholm, där tre beväpnade personer har försökt ta sig in i en guldsmedsbutik. Det var alltså strax efter klockan 18 ikväll som polisen fick in larm om att minst tre gärningspersoner som har försökt ta sig in i en butik med hjälp av ett arbetsfordon. Och enligt polisen så finns det också uppgifter om att det ligger fotanglar, alltså spetsiga hinder som placerats ut på en hel del adresser kring centrumet. Det finns också uppgifter om att gärningsmännen ska ha varit beväpnade. Detta berättar Tove Hägg från Stockholmspolisen. Enligt uppgifter till Stockholms Direkt så ska rånarna ha haft automatvapen och fått med sig två stora säckar. Men det har polisen ännu inte bekräftat. De ska också ha siktat mot folk på torget enligt vittnen. Polisen är på platsen och söker efter de misstänkta. Här ser ni också fotanglarna på den här bilden. Helikopter och hundpatrull deltar också i sökandet.